Hur jag får känna mig i kroppen och hur jag mår. Och om vi flyttar hem då. Vi vet faktiskt inte än, men det känns ganska bra att veta nu i alla fall att vi kommer vara kvar där borta 2 år till. Jag visste faktiskt inte att VSK spelar ikväll, men vilka spelar vi emot? Jag kanske ska gå på VSK ikväll. Jag har inte varit på nya arenan än, så hoppas att det är där de spelar ikväll. Ja, det var en bra fråga, eller hur? Har du någon fråga som kan relatera till Niklas? En gång till. Hur många klubbar har du haft av under en säsong? Ja, vi spelar 82 matcher i grundserien och i år spelar vi 22 matcher i slutspelet. Plus, jag tror jag spelar 5 eller 6 träningsmatcher innan säsongen börjar. Så i runda tal spelar runt 100 matcher. Och jag brukar faktiskt köra med en ny klubba för varje match. Min material är inte så jättenöjd att jag har en ny klubba varje match. Men det är något som jag har gjort genom åren faktiskt. Så att jag skulle nog tro att klubben som har gått av kan nog vara runt 30 stycken. Han har hakat av allihopa, det är det som är vitsen med det. Han slår inte av dem, han hakar sig fast i situationen och går dem av. Jaha.